Ja, fint då. Och jag använder inte alls min hand bakom så här. Nej. Jag kan... Sluta ri på skärmen. Det blir äppelpaj. Ja, det blir äppelpaj då. Det är bara för den är en äppel, hörrni. Det blir äppelpaj. You get it? Yes. Låt braj. Kom här istället. En pushar. En full. Åh! Det finns. You can go homie. Yeah. Det där hör ni i chatten. Där har vi it. Där har vi it. Så snyggt. Nej, det där var vackert. Jo, men det är snyggt hör ni. Snyggt. Ja, hör ni, nya glidern, den kallas stelopererad. Schysst, snyggt. Vad händer chatten? Vad händer? Okej, okay, overtime. Titt nu hörni. Nu blir det jobbigt. Nu blir det mål på en gång här. Overtime. Det finns ju chans för det. Jag sa ju det chatten! Jag sa ju det! Kolla där alltså. Där hörni. Ifrån typ USA, vad heter han? Tyfon? Ja, så heter han. Hörde chatten, ingen klipp för det. Hej chatten. Titta nu chatten, jag ska fråga en sak. Är du hungrig, Singo? Du är hungrig? Vill du ha mat? Han bara, va? Åh, titta! Tungan! Den framstår som lås, men när det är en hån så ska det bara vara trycka på dörren och dra. Den har en låst ikon, men den är inte låst egentligen. Ja, det är det. Alltså, jag har tryckt på den. Prova att öppna en dörr då. Tack. Hörrni, jag kan inte öppna dörren. Hörrni, ingen klipper det där, okej? Okay? En crackad igen. Helt sjukt alltså, träffar den där skott. Vi kan, I'm on my way. Åh, jag knockade till! Knockar du den där uppe? Ja! Varför är vi... Short. Short. Det är short. Så ja. Ah! Så går det, hörni. Oh, hörni! Woho! Det där kan vara... Har ni någon som kan klippa det där, eller? Det är ni. Du, jag sköt ner en oxe här. Nej, han lurar mig bara, han söv. Åh, spring! Åh, herregud. Du är baitad av en oxe. Åh, jag har varit baitad av en oxe. Nej. Den där dödade han, julad av kvar. Dödade han innan hans teammate gör. Får inte du killa? Nej. Skydda han. Nej. Åh, hörni, jag fick ju ganska många där. Men du snodde min kill rätt fram. Jag vet inte. Jag är så glad över det. Åh, herregud alltså. Kom igen nu. Hörni, vi har en taktik här. Titt nu, klicka den. Åh, vad snyggt! Känner ni? Det kommer.
Är ni med? Helgen kommer hörni. Nu kör vi. Helgen. Packa lådor. Nu kommer det. Bitet snart hörni. Eller droppet. Tror jag. Aldrig hört den här låten men jag tror den är bra. Är ni med? Helg. Helg. Själv, nej det var jag inte. Och jag springer in i tvåan, ja. Det där lät jättefel, hörni, ingen klipper det där. Ingen klipper det där. Jag springer in. Ingen klipper det där, hörni, chatten. Klipp, jag fixar. Och toxic. Vi kan kolla ovanför dig. Ovanför mig? Ja, kolla. Det är en person där borta, sluta. Ovanför dig? Nej, alltså. Åh, oh, herregud vad du skrämde mig. Ja, där! Åh! Oh. Du, vad du skrämde mig. Jag tittade ju bort i 2 sekunder bara. Kan han dö eller? Shit, jag fick killen! Det höna kanske. Nej, höna är nog fel skulle jag nog säga hörni förresten. Titt, här sitter en och chillar också. Hello there. Det är hörni, det är Ferdinand. Det är Ferdinand. Kolla, han sitter ju luktar på blommorna här. Sitter bara här och luktar på blommorna. Hoppa igenom. Bakom dig. Det var han kvar. Oh, han sitter fast. Åh, vad snyggt. Jag tur hade att han satt fast. Nej, det var du vet Harry Potter. Det var Harry Potter. Men ett kort vänster. Nej. Åh. Ända uppe. Nu kör vi. Nu kör vi. Vad kan man bakom? Jag är fan på B, vad gör jag? Kom igen nu för fast! Åh, vad sjukt! Ja, jag tog mitt. Okej. Okay. Då håller jag mot B då. Eller mot C. Nu håller vi faktiskt jäkligt bra. Man får säga det själv. Där är jag. Hoho, så tittar jag bort 2 sekunder! Jag tittar... Oj! Oj, chatten! Oj! Oj! Chatten, är det... är det någon av er som vill klippa ut den där eller? Oj. Det är väl idag i alla fall. Oh. Hur mycket HP hade vi? Hörrni, är det någon som kan klippa det där eller? Det där var ju... Det var på håret alltså. Yeah. Såg ni den där låtsasplashen eller? Han tittar bort! Åh! Oh. Vi tånte lite får vi se. Han ser oss inte seriöst! Några av dem är taggade. Bra det.
De är ton taggade. Åh! Vad hände? Alltså hur flyt får man inte ha eller? Hur flyt? Hör ni någon som kan klippa det där eller? Oh! Hörde vi fick jag med love bowen fick vi. Tjena, läget! Kom igen då, edita. Oh! Där. Där kommer han. Titta nu när han kommer ta bilen. Han ser oss inte. Det funkar, hörni, det funkar. Gott bomb. Tänk om jag ju HS med det där hörni, då är det ju då är ju Legolas. Åh herregud hörni. Där ja. Där hörde jag lika gärna droppa, det spelar ingen roll. Det sista rundan. Hörni, nu ska jag gå bananas här. Klickarns going banana. Kom igen då. Åh herregud! Nu går vi bananas här. Men det vet du vad? Jag har en sån här turbo-knapp här. Kolla här, ska ni se. Nej, så... Hörrni, så trimmad är den inte. Hörrni, nu är vi hemma. Jag vet vart han är. Jag vet vart han är. Titta här då. Det här är vad jag kallar Gaming IQ. Titt vet ni. Gaming IQ hör ni. Någon ska klippa den eller? Aj hör ni. Okej, en till. Onomoro. Var han där eller? Nej, det var godsaker som ramlade ner hörni. Det är godis. Åh, hörni! Första vinsten denna säsong hörni. Han är där nere. Ta han där. Han gick ner. Han tog. Oh! I'm out of stuff. Nej, fyra. Pang, sa det. Den är ett. Det är liksom att... Åh, hör ni vad snyggt! Det där var snyggt! Det är ingen där alltså. Phoenix där alltså. Åh! Hör ni, klockren träff! Vad ska jag göra? Vad ska jag göra ni? Oh!
Vad nere det var? Det är jag. Så värt det. Så värt det, hörni. Såg ni? Såg ni? Hörni, vilken... Hörni, vilk... Ah! Vad gör du? Vad gör de? Vad gör de? Då drar ni ut mig! Galningar! Åh! Åh herregud, hör ni chatten! Yes, BB. Så det är det, hörni. Hörni, vilket sk... Här kommer de. Eller så är det min som stepper som vill vara. Det är lugnt här. Eller? Det är ni. Vad händer? Och han hade sting. Spike planted. Åh! Så det är jag. För nej, det gick ju bra. Flyt. Aj aj aj. För nej, jag tror vi hittade en bugg. Hey guys, a little help. Det här är en bugg. Ja, det går bra nu. För det går. I'm here, hon. Ja, det är underbart. Don't lie down on the job, soldier. Underbart. I'm done for. Ja. Hörrni, kul med beta ibland. Walker's gone. Ja, men jag då. Rädda mig. Oh, wow. Han får hela laget. Han får ace. Nej. Kom igen, klicka. Men vad vill min syster? Right. Titta, han trodde att jag flashade. Jo, det är folk här, vänta. Titta nu. Och han är där. Han är låg, du träffar. Nice. Så där ja, så där ja. Har den nere. Hör ni, healer vi här. Och de healer där också. Hör ni, vi är ju värsta. En kvar, hör ni. Hör ni, tog vi precis hela laget. Kolla här, ska ni se. Kolla här. Vilken yta jag har att röra mig på. Titta. Vi har en här. En riktig slöjs här. Har vi. Och sen har vi en här också. Liksom, ni ser ju. Oj. Där har vi en. Och där har vi en. Ja, men gud, hur rör jag kameran? Hör jag inte. Så hörni.
Ska vi se. Hit ska vi ju, såklart. Oj, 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 oj. Här, ta sallad, ta sallad. It's good for you. Ta sallad, det är bra för dig. Här, ta sallad, ta sallad. Här, ursäkta, jag är lite hungrig. Har du någon färsk frukt? Ja, jag har lite frukt, jag har den här. Och så bara. Hörrni, vad händer? Åh, oh, där satt den. Där satt den. Hallå, har du gjort här? Har du gjort här? Hörrni, den där var ju fin. Den där var ju fin. Vart på sajt? Den är på, vad fan är den balkongen där uppe eller vad fan? Jag har klickat! Wohohohoho! Nu kör vi! Det här kommer du. Ah! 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 Nej! Han sprang efter dig jättelänge. Han sprang efter dig jättelänge. Timingen nu hörni. Ah! Woho! Hej då. Nu kör vi, nu kör vi. Titta i chatten. Nu ska jag visa er en sak. Godis? Okej, okay, det funkar. Du knockar! Oh, what the? Sådär ja. Sådär ja, man. Bara kom hit, kom hit. Bakom? Ja. Eller vem var det som för? Vad fanns låter? What the fuck, hör du eller? Ja, det är bot som kommer. Lyssnar ni på radio eller? Eller vad är som, vad är som händer? Ja men du är uppe i, kolla upp i luften! 6, 5, 4! Åh! Nio någonstans i världen! Hörrni, det är nyår! Happy New Year hörrni! Åh jävel! Oj! Hörrni, det är party! Är det här det är party? Disco-kula! Disco-kula, alltså det här var jag inte ens med på, hallå! Nej, jag fattar ingenting. Och kolla vad raketen är! Åh, kolla där då! Hallå eller? Wow. 2021 hörrni! Vilket bra år det blir. Hörrni, det där var sjukt. Är någon som nej, jag fattar ingenting. Hörrni, jag chatten. Började låta sånt. Ja, jag med. Jag med. Ytterst oklart alltså. Då är det nyår någonstans. För varje gång det där händer så är det nytt år någonstans. Gud vad nice. Det kanske är nytt år nu. Hörrni, är det någon som kan klippa det där eller? Hela... Ja, det var... Hörrni, här har vi ett. Är ni redo? Ska vi öppna det här? Jag kanske behöver hämta en sax här. Är det vi? Äsch. Äsch. Nu gör vi så här. Okej. Okay. Får se om det går med pennan hörni. Jag vet inte. De säger att pennan är starkare än svärdet. Får se. Hörni, det går. Det går. Titt här hörni. Det kommer flygande saxar här. Titt. Det låter ju bra. Hörni, det här. Nu är det klippt. Nu är det klippt hörni i chatten. Hörni i chatten. Någon som vill göra...